Nej, men är ni här? Vad roligt. Kanske ni undrar, vad är det för hår i bäst ni ser i tv-rutan? Men inte då. Det är bara jag, Albin Hagström. Är det för Nonuts UF? Ni ser som ett väldigt mysigt företag. Vi har bra sammanhållning, vi har höga ambitioner och vi vet vad vi vill i livet. Som ni vet så är det massa saker i livet som gör det lite svårare för oss. Knutar är bara en utav dem. Vi har lagt ner mycket tid och engagemang för att få det lite lättare. Vi hjälper våra kunder. En. Efter en. Efter en. Efter en. Efter en. Efter en. Så vi frågar Sebastian. Stackars Sebastian. Har haft en massa problem med sina knutar på sina sladdar. Hur har knutarna på dina sladdar påverkat dig, Sebastian? Åh, det är skitjobbigt! Jag har verkligen testat allt! Sebastian pratar om äldre produkter som inte tillfredsställer honom tillräckligt. Ser så krångligt det att få in sladden i dosan. Aj, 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 stackars Sebastian. Se så otymplig den är. Och inte är den bärbar för ett öre. Den får inte ens plats i fickan. Hur ska då Sebastian kunna gå runt och röra sig? Och här är de andra barnen elaka mot Sebastian för att han har trassliga sladdar. Finns det ingenting som kan hjälpa Sebastian? Jo, det finns det! Så lyssna noga nu Sebastian och låt mig berätta för dig om Nonuts Donuts. Nonuts Donuts är en fiffig liten grej som du kan snurra ihop dina hörlurssladdar i. Så du slipper trassel när du stoppar ner dem i fickan och sen tar upp dem igen. Och se så fort det går, va? Oj, så han snurrar den mannen. Han måste ha övat, tror jag. Inna 6 sekunder och så har han sladden i ett komfortabelt litet utrymme. Ja, så här på forskningsavdelningen, eller researchavdelningen som vi brukar säga, har våra forskare suttit och framställt en färdig produkt som är klarat av. Här har vi den färdiga produkten, Nonuts Donuts. Vi löser knutarna. Och här ser vi hur de tillverkas i den sockersöta lilla ugnen. Vi ser de goda ut, va? Man vill ju bara äta upp dem. De kommer i 4 olika flavors. Nej, jag menar ju färger såklart. Of course. Blått, rosa, brunt och white. Men då undrar vi allihopa. Hur gick det för vår stackare Sebastian? Vi tar oss ur efter. Filma. Ja, nu när jag äntligen fått mina nonuts så är livet mycket enklare. Inga mer trassel.